Ja, bloggen här i Leksand. Hej hallå! Här har vi gästbloggen Linus Backlund. Vad säger Mimmi? Mimmi säger att vi tvättar bilen just nu för att Samuel har spytt ner den. Kolla, någon Johan har ja, den enda jag har spytt ner det är mig själv. Spytt, inte spill. Jag spyr inte. Hallå, kolla in här. Inte jag heller. Kolla in här. Ja, bloggen fick vara med på lite snappish. Jajamän, och nu kör vi livesändning från Billy Fag Viltvätter. Visa. Jag måste fråga vad du kommer. Billy, vad gör du? Kom igen, Billy. Det är så jävla bra. Heja, Billy, friskt humör. Biltvätten är utanför. Jajamän. Åh, Billy. Jajamän, där har vi det. Där har vi det. Tack. Jag har grogg i min gips. Hon har grogg i gipsen. Hon har grogg i gipsen alltså. Jag repeterar, hon har grogg i gipsen. Ja, där har vi det. Nu kom. See you soon YouTube.